I den här uppgiften ska jag lösa den här ekvationen utan hjälpmedel. Jag ser att det är en udda exponent här så det finns bara ett svar här till den här uppgiften. Och för att få veta svaren så upphöjer jag båda sidorna till en tredjedel för då försvinner den här trean. Och jag får x är lika med minus 125. Upphöjt till en tredjedel. Och att upphöja någonting till en tredjedel det är att undersöka och leta efter ett tal som multiplicerat med sig själv tre gånger blir minus 125. Så x här måste vara ett negativt tal. Och talet som jag söker är talet 5 eftersom minus 5 gånger minus 5 gånger minus 5 det är minus 125. Ett annat sätt att tänka på det här är att tänka x upphöjt till 3 minus 125. Och för att få xet ensamt så tar vi tredje roten ur på båda sidor. Så jag får att x är lika med tredje roten ur minus 125. Och det går jättebra att ta tredje roten ut för det vi söker här det är ju ett tal som multiplicerat med sig själv. 3 gånger ska bli Minus 125 så då får vi att x är lika med minus 5 här också. Så två metoder, samma svar.